Ett. Två. Kör. Ja, starten har gått i lopp två. Jacksons åker i AB. Det är täten nummer ett, Dynares Emma Gabrielsson. Sen har vi tvåan, Sjöbrisens Dumle. Nummer tre, Bonjoda. Fyra, Bolt CC. Fem, Smedens Victoria. Men det är där fram i täten nummer ett, Dynares med Emma Gabrielsson. Följt av tvåan, Sjöbrisens Dumle, Fanny Edin. Sedan har vi som tredje häst nummer fyra, Bolt CC. Vi har trean, Bonjoda. Fem, Smedens Victoria. Men där framme täten fortfarande ettan, Dynares för Emma Gabrielsson. Följt av tvåan, Sjöbrisens Dumle, Fanny Edin. Sedan har vi nummer fyra, Bolt CC, Hilda Melander. Tre, Bonjoda. Fem, Smedens Victoria. Men där är fortfarande fram i täten ett, Dynares Emma Gabrielsson. Upp nu som andra häst nummer två, Sjöbrisens Dumle, Fanny Edin. Som provar att överta ledningen. Fortfarande ettan, Dynares, tvåan, Sjöbrisens Dumle. Det är nummer två, Sjöbrisens Dumle, som övertar ledningen. Före nummer ett, Dynar S. Vi ska då gå ut på sista varvet i Jacksons Åkeri AB. Vi har en klar ledning nu, nummer två, Sjöbrisens Dumle. Före nummer ett, Dynar S. Fyra, Bolt CC, Hilda Melander. Vi har trean, Bonjoda, Isabel Jaganjak. Och fem, Smedens Victoria med Molly Willemsson. Men fortfarande i ledning nummer två, Sjöbrisens Dumle. Följt av ettan, Dynar S. Jag hittar som tredje häst nummer fyra, Bolt CC. Tre, Bonjoda. Fem, Smedens Victoria. Vi har dem ute på den bortre långsidan i Jacksons Åkeri AB. Vi har täten tvåan, Sjöbrisens Dumle, Fanny Edin. Följt av ettan, Dynar S. Vi har fyran, Bolt CC. Men Fanny Edin, hon har fått flera längders ledning med tvåan, Sjöbrisens Dumle. Följt av ettan, Dynar S, Emma Gabrielsson. Vi hittar som trea, fyra, Bolt CC, Hilda Melander. Sedan har vi trean, Bonjoda, Isabel Jaganjak. Fem, Smedens Victoria, Molly Willemsson. Kommer in på upploppet i Jacksons Åkeri AB. Tvåan, Sjöbrisens Dumle. Följt av ett, Dynar S, fyra, Bolt CC. Men hon sitter helt blickstilla i sulken, Fanny Edin, tvåan, Sjöbrisens Dumle. Vilken kamp det blev mellan ett och fyra där. Om tredjeplatsen var det väl. Här kommer tvåan och ettan och där kommer fyran. Fanny Edin heter kusken. Och tränaren och ägaren och allting. Hon sköter allting när det gäller den hästen. Nu ska vi ta av käken och så ska vi lägga på täcket. Och hästen verkar vara nu och vill att vinna. Stolt ponnypappa sitter och tittar på. Har du något att säga till pappan? Det är fantastiskt det här med ponnykap. Alla har börjat på ponnykap. Björn Goop var den största av dem alla. Ja. Många av dem som kör nu kan mycket väl bli som han. Oj, nu försvann han. Ja. Du är kvar, Patrik. Kom här, Fanny. Fanny Edin vinner alltså med Sjöbrisens Dumle och gör det överlägset. Det visste du från början.
Nej, jag är inte helt säker. Men du visste att du hade bra chans? Ja, det hade jag koll på. Har du mött de här hästarna tidigare? Ja, de allra flesta tror jag. Har man koll på det så man vet att den brukar läsa då och då, den brukar galoppera och den brukar göra sig och så. Jo, men lite koll är det såklart man har. Hur är det med din då? Brukar han galoppera? Ja, så är han inte på humör, då får han galoppera hela tiden. Är han på humör, då kan han springa snabbt. Ja, det är bra. Är han inte på humör, då får han galoppera hela tiden. Ja. Edin, jag frågade kanske det förra gången. Stefan Edin, finns det en bra tränare i Danro? Men du känner inte honom? Nej. Men det är ett fint namn i alla fall om man ska bli. Tänker du bli travkurs när du blir äldre? Ja, det tror jag. Det är väl planen i alla fall. Har du någon stor häst hemma också? Nej, bara Dumle. Bara Dumle, bara Dumle. Bara Dumle, vad synden döpa en häst till Dumle. Ja, tur han heter Dumbom i alla fall. Grattis! Tack så jättemycket. Här får du pokal och blommor och så ringer min. Hallå, ja. Leif. Hej Barbro, hej du. Ja, jag är i Hoting ute på trav. Just nu så är jag vinnare och sitter där. Det är en ponnyhäst som har vunnit. Har du hade glasögon här i guld? Ja, det är det tror jag. Det är dags att få en liten segerkata. Och så framme på och så kryp ihop. Nu fyller jag lika mycket som du fyllde för 10 år sedan. Två var nummer 4 och 3 var nummer 1. Ja, vi får tala. Ja. Vi talar sen sen. Hej då. Hej. Vi tar en Leif, kan du stå med så får jag måste ha en med Leif också. Det är viktigt. Eller hur Leif? Ja. Du kan lägga armen runt Leif och så har du blommorna bakom han så där. Tack och grattis. Fick du en bra bild? Ja, säg något till pappa nu då. Då är chansen. Berätta. Ja. Efter fotografering ska vi nu ha segerdefilering. Och kommer segerrefereringen. Här har vi alltså segrarna som är nummer 2. Sjöbrisens Dumle med Fanny Edin. Vinner före nummer 4. Bolt CC Hilda Melander. Och nummer 1. Dynar S. Emma Gabrielsson. Här kommer de.